Ja, vad gör vi? Den här har liksom, vad ska man säga, vissa djur, när de håller på att bli uppätna, då springer de iväg allt vad de kan. Det här djuret, den använder sig av kamouflage, så den står helt still och så ser den ut som ett blad. Och så hoppas den att vad det nu är som vill äta upp den inte.